testar. I've been practicing. Du får krama själv också. Ja, men så nu får du välja mycket. Men... Hur många gånger... kan stoppa det här i munnen frivilligt? Jag tänker så här. Hur många gånger har du snusat själv? Kanske 3. Gärna in mot så, ja. Och sen när du har pressat ja, jag ihop... Jag vet, jag har gjort det här förr, Christian. Ja. Ingen ska jag ha in den. Ja, det är ju det. 5 minuter. 5 minuter? Jag vill säga något annat än att den här är jävligt godkänd ändå. Ja, det är den. Bra kramad. Det är som man gör när man snusar. Ja, så är det bra. Vill inte egentligen, jag vill inte stoppa in den. Det går ju bra. Det här ser bra ut. Det värsta är att det passar också, passar, Ronny. Passar det, passar ja, det. Kolla Ronny. Tjena, tjena Ronny, hur är läget? Hur ser det ut? Nej, nej. Det här vart när jag var yngre. Så skulle min pappa säga så här. Antonina. Det är Nina som man säger. Nu drar jag ut dina äggstockar. Ja, men de kan vara bra att ha, pappa. Uppe, uppe, uppe. Gud vad det ser ut. Det ser roligare ut genom kameran. Nej. Inget illamående alls, eller? Inte än. Jag kanske måste spotta ut den nu. Jag känner mig full. På riktigt, jag känner mig helt snurrig. Men då, då klarar du inte det. Klarar jag det inte? Ja, inte om du känner dig snurrig nu. Jag har i mig här. Och jävlar vad det snurrar. Ska du inte göra några upphopp? Nej, jag ska ta det jävlar. Kan jag spotta ut det? Ja, spotta ut det. Ska du spotta ut det eller? Nej, vad gör du? Det är alltså spi. Nej. Vänta, jag måste bra alltså. Antonina testar. I've been practicing. Okay.